Hör du mig? Hör du mig? Det hörs bra. Det hörs bra. Hör du hör mig? Jag hör dig klart och tydligt. Jag hör dig. Ja. Vi hör varandra. Vi står här i studion här i Åtraberg och vi ska testinspela lite och köra lite. Testing. Testing 1, 2, 3, testing. Ser ni oss? Hör ni oss? Vi kör den här live och sen så lägger vi upp den så man kan följa den efteråt. Bara för att testa hur det ser ut, hur det känns. Det känns bra tycker jag. Ja, jag är lite nervös. Men, snart är det kursstart. Ja. Härligt. Fryntligt, ja. Nej, vi står ju här, vi har ju liksom ljus, vi ser logotypen i golvet. Vi ser att det är ljus här inne. Ja, ljus är det här inne. Ja. Verkligen. Men vi har ju fixat så här snygga logotyper så man vet att det är Linköpings sporttransfer. Ja, det tror jag. Jag vet inte, vi får kolla. Den där ser man ju. Ja, man ser dig och man ser dig. Ja, mig behöver man inte se, men det är trevligt ändå. Men höra. Ja, gjort lite markeringar i golvet här så vi vet hur långt vi får gå. Den där tejpen, den håller på, den får vi justera tror jag inför. Ja. Den är. Ja, precis. Har vi gått för mycket på nu. Ja, nej men så här kommer det se ut. Vi kommer stå här, vi kommer köra kurser. Vi har ju bugg grund, fortsättning, medel, avancerad. Mm. Bugg decimerad har vi inte fixat än. Desarmerad. Den kommer nästa vecka. Och så har vi foxtrott. Vi har temakurs också som. Ja, just det, figurer. Det ska bli väldigt spännande att se om det går att fixa till buggtemafigurer och sen köra det live utan eleverna här. Ja. De är hemma. Ja, jag tycker att hela konceptet kan bli. Vi får tänka om lite, helt enkelt. Vi är ju vana att interagera med er. Nu blir det lite svårare. Vi gör det ju på ett sätt, men vi får inte så mycket tillbaka. Nej. Så att, men vi ska nog kunna knåpa ihop lite kurser ändå. Sjukt nervös är jag. Sjukt nervös. Ja, precis. Det kommer gå till så att vi kommer rekommendera er att ta datorn, iPad eller iPhone vad ni har. Och någon enhet. Få upp den då via Zoom upp på en skärm som ni har någonstans. En stor sån här Plasma LCD. Plasma LCD-grej, ja. Jag vet inte. Det där är ju min grej att prata om. Ja. Projektor. Så kommer vi köra musik och sen kommer vi gå igenom olika figurer. Och sen så kommer ni att få följa med er hemma. Och vi förutsätter att ni följer med. Zoom är ju en tvåvägskommunikation. Men eftersom vi står här och vi står och glor och aktar in i en kamera. Så har vi lite småsvårt att följa med vad ni gör där hemma. Ja. Plus att vi har väldigt svårt med multitasking. Däremot så har vi ju kursledare som har ganska god erfarenhet av kurs. Live på plats med deltagare. Så vi vet på ett ungefär vart det kan uppstå lite problematik och så vidare. Vi så vi förutsätter att ni gör de felen vi tänker att ni gör. Vi har en musikansvarig här. Skulle du kunna kolla på YouTube på den här sportdance-låten? Sportdancers dans på distans. Kan vi få höra den? Ja, för den har vi inte hört på ett tag. Nej, men tänkte, den här kommer ju köras live på Facebook, eller körs live på Facebook och kommer ju läggas upp sen på YouTube. Och då är det ju lite så, YouTube har ju lite sådana regler. Det är därför vi har ett litet eget hobbydansband. Musiken på kurserna kommer ju vara vanlig musik från vanliga kurser. Så det är ju alla dansband och sånt. Men det spelas ju inte in och läggs upp någonstans. Utan det är ju live och då får vi köra med. Precis som vi står i studion. Mm. Eller studion, står på Tornhandsskolan. Nu står vi i studion. Det är lätt att blanda ihop det här. Har vi musik? Vi ser om vi kör. Nu tror jag ljudtekniken kanske får skruva ner monitorvolymen lite. För vi har testat här med alla inställningar som finns. Ja, bygger grejer och. Vi får köra lite när vi vill göra så för studion. Men jag hör något. Hör ni bra? Speciell låtare. Vi kommer gå igenom olika figurer, roliga saker. Det vänster snurrar. Jag hör nästan inte musiken. Hoppas att ni hör den bättre. Många olika roliga figurer tillsammans. Vi får fixa volymen när vi kör i varje. Det kan kanske behövas.
Den var fin. Den kan vi kommer att erbjuda under kurstillfället också. Hur man lär sig den där höftsnärten där. Nej, men ni kommer se oss. Vi har bra med ljus. Vi kommer kunna visa alla handfattningar. Vi kommer kunna gå in och visa alla roliga karusellfigurer. Och allt annat vi har under kursernas gång. 6 avsnitt. Så gott vi kan, helt enkelt. Ja. Vi hoppas att det duger. Vi tackar för oss. Ha det så bra. På återseende.